Det här är alltså Henrik i hans mask och hans agent. Det står Rick. Ja, det står Rick. Okej, bra. Det är så här kommer se ut alltså. Ja, det är så han kommer se ut. Och jag tänker planera att antingen ligger under den här sängen eller under den där sängen. Han ligger under jag någon. Jag tänker först och främst, när jag går in så har jag inte den här gasmasken på mig här för att det kommer synas. Det kommer höras. Inte riktigt hur jag kommer in. Eftersom han har lång tid på sig. Jag kommer ligga så här ungefär. Ja, och synas så lite som möjligt. Sen så väntar jag ett antal timmar. Sen så börjar jag slå mig här, gasmasken. Och så slår jag mig här. Alltså det här är alltså medan... Du flaskar väldigt mycket i sängen. Ja, men det gör det. Jag blir inte. Det är nog att man märker det. Mm, det är lättare när man märker. Jag kan gå lite lite kicking på det. Så här böjt huvud. Det är superläskigt. Och med huvan på. Och med huvan på, så att. Kan jag göra det? Annars, mitt hår kommer att spoila allting. Mm, lite. Men när du är i sängen och skakar så kommer det som ligger här. Vad håller du på med? Det är skit, va? De bara, jag gör ingenting. Och då kan du gärna skaka lite innan du går ut och tur. Nej, jag testar först om de är fortfarande är vakna. Det här kan bli jävligt bra. Ja, det är bra. Jag röstar på dem ett. Ja, det kanske funkar. Ja, alltså, det där funkar. Det där funkar. Allting funkar med alltså, min sak också. Men ja, det finns en massa saker som kan gå fel. Vi kan säga det om... Om, just det, som sagt, vi har planerat för tjejerna att vi ska gå och bada. Mm. Sammy kommer vara kvar och antagligen ta hand om nycklarna om vi har tur. Om vi har otur så måste vi snurra från dem. Mm. Och då så kan vi göra så att Sammy gör sin grej. Om han lyckas med det så gör han något tecken. Men då... Hans grej är att han ska låta upp över fönster, gå ut, låsa och gå tillbaka till. Och om Henrik inte hittar någon bra anledning så tar sig tillbaka för att göra nummer ett. Så kan han alltid göra nummer två. Eller så får vi ta och lägga en kabel. Kan vi nå fler filmer över för mig? Nu stänger jag av den här. Hejdå. Vad viskar du inte din kamera inte? Jag viskar att you're crazy. Okej. Okay. Du hör inte det. The Castle Slide Part 2, featuring the Platinum Band, and this time, we're gonna get funky. Jag vet inte om jag ska spela in det, för att jag ska YouTube sen. Det ska stå in på YouTube. Jag dog på grund av det här. Jag tänker inte ha nu. Vi har tänkt fånga Nathalie och Fanny. Vi är på fält. På fält här. Hur kul har du idag? Inte alls. På ben. Hur roligt har man på det? Kul. Jättekul. Jättekul. Ja, det gör jag. Det var ett värde. Ja, det var ett värde. Så jag
om att of course he has. Ska vi gå och kolla om vi ska stanna på musiken i Åknyan? Stugan 9 där det händer, tydligen. Och stugan där Victor ställer bort värmen på botten. Ja. Bara. Åh, här kommer Klara. Klara, har du kul på ben? Right. Vi traskar vidare. Lycka till. They're crazy. Tillbaka till grillplatsen som vi har grill. Och vi har gatt. Ja. Gynbet. Tana. Tana. Alltså hur tolkar du? Det är min pinne. Min mamma är din pinne. Min pappa är din pinne. Min inne i din mamma. Okej. Du bara inte så bra. Nej då. Okej. Jag har fått den. Har lite. Öppna den. Jag gillar ju. Och det blir kul. Minus. Visst jag funderar att gå och bada sen. Kom igen. Och det var lite konstigt som vanligt. Man ser inte härifrån. Det var nämligen såhär reaction time from your set. Så det var såhär åknäget där. Men min reaction time är att om jag trycker på R i rätt tidpunkt så dodgar jag ditt slag plus så dödar jag dig. När du lägger ut det här på YouTube så får du plocka bort allt med härsmack. För annars det ser inte bra ut. Kolla på det här. Okej, titta.